Välkommen till den här guidade meditationen. Det är jag som är Veve. Och kom sittandes eller liggandes på ett sätt som känns bekvämt för dig. Där du kan slappna av, där du inte behöver liksom fixa under hela meditationen. Utan du är något sånär skön i kroppen. Och sen tar du och sluter dina ögon. Rikta fokuset till andetaget. Hur andetaget känns, om det känns som att det går fort eller långsamt. Om det låter mycket eller kanske lite tystare. Vart det känns mest, i näsan, i svalget, i bröstet, i magen, i tårna. Och inget av de här karaktärsdragen är mer rätt eller fel. Det är bara olika saker att titta efter, känna efter. För att börja kalibrera, finslipa den här inre dialogen. Och vissa dagar tar det två andetag innan det känns som att det är helt synk. Och andra dagar så är det bara att fokusera på det här förbenade andetaget. Tillräckligt utmanande. Och så placerar dina händer på låren, handflatorna vända uppåt. Håller ögonen slutna. Och i din vänstra hand så bjuder jag in dig att hålla någonting, plantera, visualisera någonting som känns tryggt, behagligt, bekvämt. Något som är positivt laddat. Någonting som när du tänker på det, står i det, känner det, känns kanske härligt, kanske positivt, kanske skönt, kanske bara normalt, oladdat. Så det är på vart vi är. Vissa dagar har vi lätt att hitta någonting härligt. Vissa dagar känns det som att det mest positiva vi kan tänka på är neutralt. Så där du är, ladda det i vänster hand. Och så ställer du dig i vänster hand, eller använder det som du har laddat där som din kärna, som din utgångspunkt, som din grund, som ditt center. Då sneglar du på höger hand. I höger hand placera någonting som känns inte så positivt laddat, så negativt laddat. Och det finns alltid en skala där ett på skalan kanske är att du inte gillar slask. Och 10 på skalan är det mörkaste, värsta som har hänt dig. Du väljer idag vad du är redo att möta. Vi behöver inte alltid gå på den största bossen. Utan vi kan välja någonting på kanske 3, 4. Eller 1 vissa dagar, 10 andra dagar. Så höger hand någonting som är lite skavigt. Mindre positivt laddat eller till och med negativt laddat. Och när du står i din kärna, när du står i vänster hand och tittar på höger hand. Bara liksom behåller en hand armlängds avstånd. Och stannar upp och känner hur det känns att hålla den här negativt laddade situationen eller saken, eller personen på distans, på en armlängds avstånd. Och så länge du kan stanna kvar i känslan av vänster. Stanna kvar i
trygghet eller familiaritet, positivt laddat, så kan du ta ett litet steg närmare höger hand. Eller det som du har laddat i höger hand. Och nästan som att du har ett rep kring midjan som är din säkerhetslina som fäster dig i det du har till vänster. Så ju närmare du går, ju närmare du kommer det som är i höger hand, ju lättare är det att liksom bli medsvept i känslostormen som vi har laddat den här situationen eller personen eller relationen med. Det blir så mycket, det blir så överväldigande att vi liksom sveps med. Och sen så finner vi oss själva med att börja skylla bort, skälla på, skapa det här narrativet. Hon sa, han sa, sen så gjorde den och den. Då har du liksom fastnat i stormen. Då backar du därifrån. Skapa mer distans igen. Går till vänster, går till tryggheten, går till centreringen. Tittar på det som är höger. Känns tryggt, så går lite närmare. Lite närmare. Lite närmare. När du kommer så nära att det känns som att så här, hon börjar tappa fotfästet. Backa. Så övningen som jag har fått den förklarat för mig eller benämnt för mig, det är det att vi liksom pendlar mellan det positiva och mellan det negativa. Att vi hittar flödet. Att vi inte fastnar i det positiva heller. För det blir att vi skyr det mindre positiva eller negativa. Och att vi inte fastnar i det negativa heller, för då vet ni vad som händer vi ältar. Så kan jag gå mellan de här två. Gå till det positiva och titta trygghet, stabilitet så jag vågar titta på eller möta eller lösa det som är negativa. Så antingen så står du på säkert avstånd till det du har laddat till höger hand. Eller så börjar du testa den här pendlingen. Att du varvar mellan det sköna, härliga, positiva, neutrala, vad det nu är i vänster hand, och det mer skaviga, utmanande i höger hand. Nu är det som du kan, om du känner att du kan röra dig mellan de här två, bara se det som på en filmduk, utan att vi börjar skuldbelägga oss själva eller skälla på någon annan eller liksom börja ladda dem med de här känslorna och bara säga, ah, det var det som hände. Så har du liksom laddat ur situationen, skavet. Och så blir det lättare att se på det nyktert med öppna ögon. Och känner du att så här, alltså höger handen är 5 armslängder bort. Ja, då är det så det är. Det är inte sämre, det är bara läget. Vissa saker är mycket mer laddade, så är det tid. Då går definitivt inte att pendla härligt mellan de två. Vänster hand. Positivt laddat. Höger hand, negativt laddat. Antingen står du still och har ett avstånd till höger hand bara för att liksom börja vänja dig. Börja ladda ur situationen. Eller så över på att pendla mellan vänster och mellan höger. Inte för att fly eller slå dövörat till, utan för att kunna röra dig fritt mellan dem, se dem för vad det är. Och inte fastna i emotionellt ältande. Och sista delen, om det känns tryggt, så släpp taget om visualiseringen och låt tankarna sväva fritt.
Och vart du än är. Ta några andetag för att komma tillbaka till nuet, till kroppen, till där du sitter eller ligger. Och sen annars instruktionerna upp. Att handflatorna mötas. De här två delarna av det, ljuset och mörkret, yin och yang. Inte motsatser, inte polaritet, utan olika sidor av samma skala. Olika sidor av det som är dig. Och när du möter dem, när du enar dem istället för att värdera som bra och dåligt. Då kan du ena din kraft. Se saker mer klart. Och fortsätta fram med integritet. Bygga huvudet ner mot händerna. När gesten av tacksamhet, när gesten av mötet mellan ljus och mörker. Och tacka dig själv, försegla den här meditationen på ditt sätt.